Före svenska rallyt kom ett telefonsamtal från Toyotas ledning i Tyskland till teamet i Sverige. Ta bort Mats Jonsson som första förare. Han räcker inte till. Mats Jonsson, två gånger segrare i svenska rallyt, fick sparken som första förare. Kom till svenska rallyt i ny bil, nytt stall och nya förutsättningar. Motivationen är ju inget fel på det liksom. Viljan ändå värre kanske då. Det är klart, det är ju alltid svårt då när du inte har riktigt samma resurser kanske som ett stort team då. Men en sån här tävling då, de svenska rally här, fungerar bara utan några större bekymmer så ska det väl gå. Hans plats togs av den här killen, Thomas Jansson, Gullabo kallad SM2 i fjol. Efter det som hände, känner han pressen på sig? Ja, det gör man ju naturligtvis, men det är ju inte mer än förut tycker jag inte, utan man har ju alltid velat prestera så bra som möjligt, så att det tycker jag inte är någon skillnad. Hur ser du den här chansen att köra som första förare? Kan det vara början på en internationell karriär? Är det du siktar på? Ja, naturligtvis ska jag ju göra vad jag kan, och kan det ge något utåt sett så är det ju mycket roligt naturligtvis. Årets rally gäller inte VM. Egentligen är svenska rallyt nu ett stort SM med utländska deltagare. Mats Jonsson inledde med seger på den första sträckan. Han kör nu en Mazda i ett privatteam och har mindre resurser än när han körde för Toyotas fabriksteam. Han ledde sammanlagt inför eftermiddagen efter fem sträckor. Thomas Jansson, Gullabo alltså, lyckades vinna bara en sträcka idag. Men han har under större delen av dagen varit tvåa bakom Mats. Jämnt alltså mellan den sparkade Mats Jonsson och efterträdaren Thomas Jansson. Men rallyts överraskning, han kommer här. 27-årige Thomas Rådström från Vännäs i en Toyota. Han vann fyra sträckor idag och gick upp i ledningen totalt efter sträcka 6. Med en sekund bara. Och efter 7 sträckor låg han lika med Mats Jonsson. Thomas Rådström, överraskningen i rallyt. Stig Blomqvist, idag är han 47 år gammal och har vunnit här 7 gånger. Nu satsar han på en SM-seger. Han gör det i en miljonsatsning med en Ford Escort. Han har legat 4 hela dagen utan att få till någon riktig fullträff. De här bilarna är trimmade. Kallas grupp A. I den otrimmade klassen, grupp N, leder efter första dagen Kenneth Bäcklund från Vara i en Mitsubishi. Han leder före Stig-Olof Wahlfridsson. På kvällens sista specialsträcka slog Thomas Rådström till med en seger. Och ikväll leder Rådström sammanlagt med 2 sekunder före Mats Jonsson och med 10 före Thomas Jansson. 3 förare inom 10 sekunder ikväll. Lördag kväll på Borrsjön i norra Värmland, en av de stora publiksträckorna. Undan för undan har Thomas Rådström byggt upp ett försprång i täten. Han ser ut att vara på väg mot en av de största överraskningarna i tävlingens historia. Fjolårssegraren Mats Jonsson jagar på andra platsen. Stig Blomqvist är trea. Någon i den här trion kommer att vinna. Thomas Rådström kör rally på sitt eget vis. Han har hela familjen som hjälp. Far, mor, syster, 12 kompisar. De bildar tillsammans ett litet aktiebolag som sköter tävlandet. Enda problemet på lördagen var kylan i bilen. De satt med filtar och frös på transportsträckorna. Det är så jävla kallt att jag hoppas det är här. Söndag morgon, klockan 6. Nu ska det avgöras. Thomas Rådström ska köra sitt livs viktigaste tävling. Han är 28 år, började som 18-åring och han körde sin första rallytävling i mammas shoppingbil.
Sen blev det rallycross. Han vann NM 1987. Sen har han kört rally i juniorlandslaget och varit två gånger i Sydsvenska rallyt. Familjen på plats, som alltid. Första sträckan söndag morgon, Råström har bestämt sig. Han sätter allt på ett kort. Han vill öka försprånget. Han vinner sträckan. Utökar ledningen till 45 sekunder. Som förare är han den attackerande, nästan aggressiva typen. Han har varit ojämn, varvat segrar med avåkningar. Men nu kör han fort på vägen. Mats Jonsson som sparkades från Toyota-stallet. Kan inte riktigt svara med sin nya Mazda. Och Stig Blomqvist är fortfarande trea. Johan Kressner från Enköping ligger på fjärde plats. Och trots den här incidenten så slutar han på fjärde plats totalt i tävlingen. Och nu leder han SM i grupp A. Tävlingens näst sista specialsträcka. Rådström på väg mot en säker seger då detta händer. En sladd, motorstopp, katastrof. Ja, det gick inte för fort in i svängen utan det var jag själv som groda till mig ordentligt och skulle bromsa ut den lite mer då för att den nöp till lite extra, hade en dubbelnyper på den svängen. Och så fick vi ut ett motorstopp, annars hade jag inte tappat så mycket tid och så startade jag inte bilen. Tänkte du någon gång då att nu har du kört? Ja, jag sa till Lars att nu har du kört. Upplösningen skulle komma. Grupp N, otrimmade bilar, vanns av Kenneth Bäcklund från Vara i en Mitsubishi. Före Stig-Olof Barfridsson. Svenska rallyt gällde ju inte VM i år, men väl den nya världskuppen för tvåhjulsdrivna bilar. Per Svan från Dalarna var överlägsen i sin Opel. Thomas Rådström då? Jo, han kom igång, men han hade tappat nästan hela ledningen inför sista specialsträckan. Han kör den med en ledning på bara 13 sekunder, här kommer han. Men han håller för pressen. Segern blir 12 sekunder stor före Mats Jonsson. Ja, helt overkligt nästan. Det är en otrolig upplevelse. Jag slog även i taket på Morlin. Stig Blomqvist blir trea, 16 sekunder efter. Och segern, den kan Thomas tacka familjen för. Alltså fantastiskt jämnt mellan de tre första. Rådström bara 12 sekunder före Mats Jonsson som i sin tur bara har 4 sekunder till Blomqvist. Men nära 8 minuter sen ner till 4:an Kressner och 5:an och 6:an är där en kvart.